säga hej och välkommen till veckans Bandmetal Radio. Vill du säga vem du är och vilket band du kör? Tack så mycket. Dennis heter jag. Och jag sjunger i Carry the Torch. I det här fallet höll jag på att säga det. Jag sjunger i fler band. Men okay. Just nu snackar vi ju Carry the Torch då. Ja, du får gärna säga sen, eller du får säga nu också vilka band med du är med i. Ja, alltså aktivt band är ju Toximia då. Gammeldödsarna från Motala. Nu, ja. Den bandchatten är igång i bakgrunden här nu. De håller på att skriva någonting. Så Toximia. Okej, okay. Så sjunger du där också eller? Ja. Okay. Där är jag liksom livesångare mer än vad jag är. I Carry the Torch är jag delaktig i princip i allting förutom låtskriveri kanske. Det sköter Filip och de andra grabbarna. Okej, okay, men det är bra. Men jag måste säga vilken jävla bra låt A New Hell är. Tack! Ja, vi har spelat den några gånger i radion och det är folk som faktiskt har sagt att de tycker om den. Fan vad kul. Var vi än är och när vi än är så får vi höra det om den låten. Den verkar vara hoppis. Ja, vi har faktiskt skickat den. Jag gör samarbete med Heroes Rockbar här i Luleå och jag skickar den till dem och de har också spelat den. Åh, fan vad nice. Tack! Så, och den var uppskattad enligt min kompis. Så, men vill du berätta lite story om den låten? Självklart. Det ska vi se. Jag minns, det är ganska skumt ju. Det kan jag lika väl berätta. Jag stod, när jag fick demon på den skickad till mig, då skulle jag ut och hugga ved faktiskt. Så jag stod och lyssnade på liksom skalet till låten ute i vedboden och hög ved. Jävligt passande aktivitet, ja. Tänker jag. Det har egentligen ingenting med saken att göra, men jag kommer ihåg att väldigt tydligt när jag fick den, det var lite dit jag ville, att så här, shit, den här låten har någonting, tänkte jag nog. Det här kan bli spännande att göra någonting av. Och det, sen gick jag in och ganska snabbt fick ihop en text till den, minns jag. För den är ju ganska tung, men det är det jag gillar med den. Mm. Men vi har börjat laborera lite med det där. För första skivan, Obsession då. Den där New Hell är med. Där är det ganska många mangliga, snabba låtar. Och sen har vi upptäckt när vi lirar live. Att dels att vi tycker att det är kul när det svänger och är tungt. Och att vi verkar få mycket respons på just de tunga låtarna. Eller mycket, alltså mycket mer bra respons kanske man ska säga. Det var bra lyssnare på den om inte jag minns fel. Ja, den har dragit iväg lite sådär. Det är inga jättesiffror, men den har alltid legat liksom 30% framför alla andra. Ja, men typ 5 och 7, kan det vara fel? Nej, det tror jag inte. Jag har faktiskt inte kollat på ett tag. Jag brukar ha lite koll, men nu kollar jag mycket på YouTube istället. De visningarna och sådär. Ja, det är som här, jag blir helt, alltså det är inte bra ibland att kolla på det där, för du låser in dig i det, liksom. Är det så? Ja, nej, jag ska inte säga nej. Det, jag håller nog med tyvärr. Ja, man blir som, hur säger man, drogad på, alltså beroende att sitta och kolla på det där. Ja, alltså vi släppte, vad blir det nu, för 2 veckor sedan, eller 3 kanske, så släppte vi en musikvideo till Clear View of the End. Okej. Okay. Första singeln på Delusion nu då, den här skivan. Jag har inte delat den på våran Facebook, jag var med det. Det kan stämma. Men ja, den i alla fall, den musikvideon, den bara laddade iväg som fast. Alltså den har fler visningar än vad vår första musikvideo som vi gjorde för, alltså vad kan det vara, 2019 eller något. Den är uppe där redan. Så det, där tittade man ganska, man liksom la sig och sov. Så spelades musikvideon 500 gånger på natten bara. Så det var ju coolt. Ja, det är skithäftigt. Alltså, och det är roligt när det går bra och att man känner fan, folk gillar det här.
ja, man är ju på rätt väg då på något vis. Ja. Det känns det ju som. Och vi, den, just den låten är, sen vi bara spelar igenom den första gången i replokalen tillsammans, så kände vi så här, satan, det här kommer bli bra live. Mm. För den har ju ett släp och ett häng i sig som nästan är så här, det är svårt att vara stilla tycker jag, mm, när man hör den låten. Den är grisig liksom. Ja, det förstår jag. Konstigt uttryck. Ja, ja. Men den är bra. Den är riktigt bra. Jag tycker folk som lyssnar på det ska in och lyssna på den. Tack. Så, vem är det som skriver låten? Alltså, är det du eller skriver ni tillsammans? Filip Nilsson, gitarrist i bandet, han skriver i princip allt, kan man säga. Han skriver liksom demos och i princip en hel skiva i ett stycke. Sen är vi andra med och petar i arrangemang och kanske tycker till och med ett riff där eller så. Och ibland så är det liksom, så kommer det en färdig låt som jag bara vill dra igång och sjunga på, kan man säga. Så att det, det varierar lite. Sen har vi givetvis, alltså Viktor till exempel är ju jätteduktig gitarrist han med. Så han har också skrivit musik, men det har inte riktigt kommit med på plattorna än. För att vi, ja, vi har inte riktigt prioriterat på det sättet. Okej, ja, men så är det. Man får ju som sagt prioritera efter vad man tycker och känner just då. Mm. Så, men om du skulle beskriva en låt, vad handlar exempelvis Unnew Hell om? Och jag tänker för de som inte har lyssnat på den. Mm, nu var jag på väg att säga det här klassiska tråkiga svaret, du vet. Att jag gärna vill att man ska tänka på det själv och lyssna. Alltså sådär, det är sjukt klyschigt. Jag vill nog inte svara så, utan jag kan nog dra ett svar istället. Den handlar om att det finns olika typer av krigsföring typ i världen, och att man inte bara behöver skjuta på varandra för att göra varandra illa, och att vi är på väg åt ett håll. Nu vill jag inte låta som Greta Thunberg här, men att vi är på väg, vi handlar nej, jag ska inte ge mig in i någon politisk, alltså, men vi är på väg åt ett håll som inte är skitbra för mänskligheten, och det handlar den låten om. Okej, ja, men som sagt, jag länkar den låten i den här YouTube-beskrivningen och hoppas att ni får mycket mer lyssnare. Så, men bandnamnet, hur gick det till att välja bandnamn? Det är ju ganska långt bandnamn. Mm. Alltså, vi hade, det, vad kan det vara? Vi hade hela skivan egentligen i demos, den första Obsession då. Och så tanken var att jag var lite mellan två band, så jag hade inget för mig riktigt. Och då frågade jag Filip, var den där gamla demoskivan, får jag sjunga på den? För att jag tycker att vi behöver göra någonting med det. Och han tyckte jag var blåst, liksom. Fan, jag har inga gitarrer eller något. Eller så här, jag vet inte, varför skulle du göra det? Så, ja, men jag tycker det är så jävla bra, jag kan inte släppa det. Typ. Och så skickade jag över några demos till honom, och han kände att det här kanske kan vara kul. Så han började bygga en liten studio hemma successivt. Och sen ganska tätt inpå, bara fan, nu börjar det bli, vi kanske ska ha ett namn på det här. Mm. Och då kom jag på ungefär 400 svindåliga namn. som knappt fick nämnas liksom. Och sen så satt jag och klurade en kväll på texter, och så kom det, jag tror att det är från en Soilwork-låt från början, den som heter Light the Torch. Och då gjorde jag en parallell där på den vänster och tänkte att den här typen av metal hör jag inte så ofta längre. Så att vi vill liksom bära fanan framåt. Och det gör vi ju tillsammans med jättemånga andra. Och vi gör det ju i en väldigt liten skala. Liksom så, där, så det är inget så. Men jag tyckte att det kan nog passa. Och den hela första skivan är baserad på liksom ett eldtema.
Och därav jag utgick ifrån sista ordet där, torch då, att det ska brinna liksom. Ja, jag gillar ju namnet. Och där är singeln. Eller är det album? Ja, det är en patch faktiskt, men albumet är här med. Ja, det var nog lätt. Och jag har inte en patch från er. Det kanske kan bli din den här då, vem vet. Ja, alltså jag har ju en väst där jag sätter fast alla mina patchar och den börjar bli full, men jag hittar plats, tro mig. Alltså, det var ju faktiskt inte avsiktligt, men vem vet, de här kanske landar i Lule. I Lule, exakt. Vem vet. Ja, men snygg skiva för övrigt. Ja, den är också en kul historia, för vi ville vara, eller jag tänkte direkt att när vi skulle designa skivan så önskade jag mig någonting som inte såg ut som allt annat. Så vi skaffade oss en kontakt med en kvinna som heter Amanda Luli. Och hon har ju, om man kollar in hennes vad heter det, katalog eller så, vad hon gör, så har hon inte varit inblandad i någon metal innan. Och hon tyckte nog också att jag var lite knäpp. Så här liksom, ja, varför ska jag göra det? Jag gör ju sånt här liksom. Nej, men det är precis det jag vill åt. Jag vill göra något annorlunda. Mm. Och sen så gav jag henne fria händer. Eller vi gav henne fria händer då, jag och Filip, som det var i bandet då. Du får texterna, du får lite tematiskt. Liksom, så här har vi tänkt när vi har skrivit. Och kör loss bara. Och då blev det den här. Det är väl lättast om man kikar på det någon annanstans. Men det var faktiskt riktigt nice. Ja, det är lite cool. Tack. Den sticker ut så att säga. Ja, det var tanken, har varit det hela vägen. Mm. Men har ni några så här milstolpar som ni, så här, det här vill jag uppnå med bandet? Mm. Alltså det har man ju givetvis. Vi bockade ju av en riktigt stor sån nu, som jag har haft i alla fall personligen, och det var att jag ville ta bandet till en festivalscen, en stor festivalscen i Sverige, och då fick vi ju göra Gävle Metal då, i höstas, höll jag på att säga, i somras, men 22, vi blev ombokade, ja du vet varför. Ja, jag vet varför, jag är ganska trött på den jävla covid. Vi lämnar det. Ja, men, och alltså gasklockan där inne var helt jäkla fullsmetad. Det var en dream come true, som man säger. Mm. Det måste ha känts mäktigt på något sätt också, eller? Otroligt. Det gick faktiskt inte riktigt att få huvudet runt. Det var häftigt. Det liksom tillkom folk hela tiden under spelningen. Och efter spelningen så stod folk och skrek att de ville att vi skulle spela mer. Mm. Ja, då känner man sig önskad så att säga. Ja, minst sagt. Det var, ja. Men vad skulle du säga är, hur sticker ni ut från mängden från andra band? Mm. Ja. Vi är ganska, jag själv tycker att vi har väldigt många bra riff. Faktiskt, om jag ska vara sån. Och därmed vill jag ju verkligen inte hacka ner på någon annan. Men Filip är extremt noggrann när han skriver. Och han är... han har en väldig... ett schysst sinne bara för det där. Det finns jättemånga människor som har det givetvis. Men han är en av dem som... Alltså jag går igång nästan varenda gång jag får en ny låt av honom. Bara shit, det här är också bra ju. Hur fan, det finns så mycket riff i människan. Ja. Men det är en sak, och sen vi har ju inte sjungit en ren ton heller på, eller jag, det är bara growl, det är verkligen inget världsunikt kanske, men det kommer nog inte hända heller att det blir några Men jag tror inte, alltså om jag fick säga, jag tror inte ditt band skulle passa att sjunga rent. Nej, men alltså man brukar ju, alltså många brukar ju mogna in i det där på något vis, tänker jag, att man efter ett tag vill ta det någon nivå upp, och då kan det vara att man försöker sjunga lite mer och ta in melodier. Det är ju faktiskt en väldigt unik grej. Vi har mycket
melodistarka låtar tycker jag. Ja. Harmonier och melodier. Det är kanske man ska... Jag tycker det finns nästan någonting i varje låt som, man, som är värd att komma ihåg när man har hört den. Ja, alltså det håller jag verkligen med om. Och väldigt melodiösa låtar skulle jag säga. Mm. Sen finns det ju ett par sådana riktiga truckgaffelspett på smalbenet bara också som är sådana här zoom. Men de har också ofta en schysst hook någonstans eller refräng som är tydlig att det är enkelt att hänga med på något vis eller så. Precis. Så, nej men fan, det, då har vi lite om låtarna och det, som sagt, jag lyssnar på dem ganska mycket, speciellt när vi är ute och kör bil. Mm-hmm. Mm, det kanske är bil att köra musik. Ja, jag och en kompis, vi brukar få för oss mitt i natten att vi åker ut och kör och så slår vi på metal på högsta volym och så, ja. Resten kan du räkna ut. Jävla dröm, jag hänger med. Du hänger med. Det är en liten omväg ner hit. Men... Ja, fan igår vi får, jag vet inte hur långt vi får, men vi körde från Luleå till Älvsbyn i alla fall. Så, det är en liten bit. Det tog 2 timmar. Jag har ingen begrepp om hur långt det är alls tyvärr. Men, ja, hela rutten tog i alla fall 2 till 3 timmar. Bara mättad. Ja. Bara metal. Så, ja, men och så, ja, vi, jag tycker det är någon tjusning, du vet, att köra på natten, lyssna på hög musik, ja du vet. Mm-hmm. Jag är med. Så, men vart står ni om 5 år med bandet? Alltså vi har nyligen faktiskt börjat diskutera det där lite. Vi vill nog ta det ett steg till nu liksom. Det är väl synd att säga för mycket kanske, men vi har ju om 5 år har vi ju släppt en skiva till. Och den här också då som ska ut, Delusion finns ute då, är ju tänkt. Förhoppningsvis så har vi gjort en jäkla massa spelningar, för det är väl där någonstans vi vill vara. Ja. I livesituationer, och vi vill spela med liksom high or low. Vi vill spela med Exodus och vi vill spela med folk ifrån Kalmar. Vi vill liksom komma ut och spela med likasinnade. Jag hade faktiskt inte kollat vart ni var ifrån. Så, men från Kalmar, fan, där har jag faktiskt varit några gånger och kastat dart. Jaha, ja. Ja. Fan vad coolt. Ja, det är en mysigt liten stad. Mm, det är det faktiskt. Varför någonstans har du kastat dartskit? Vad fan hette dartklubben? Jag kommer tillbaka med det. Så, nu är det typ 4 år sedan jag var där. Så genom att jag slutade på grund av dialysen så kan jag inte kasta dart på. Ja, min arm är större än vad den ska. Nej fan. Så. Det blir lite problem att kasta. Fan, det är ju tråkigt när man behöver ge upp saker som man är kul på grund av sånt där. Ja, men nu har jag ju musiken. Eller jag spelar inte i något band, men jag har ju det här. Spelar du ingenting i instrumentväg, eller? Jag har gjort förut, men just nu, nej. Okej. Okay. Nu brinner jag att hjälpa undergroundband och spela i radion, liksom. Ja, alltså det här är ju helt fantastiskt. Ja, de säger det och det verkar ju stiga på YouTube väldigt bra. Alltså bara för 3 veckor sedan så var vi 360. Nu är vi 400, nästan 470. Fan vad kul. Det är grattis. Ja, tack. Men det är mycket på grund av Kristi Flax också, måste jag säga. Stort shout out till dem. Så, men då har ni lite planer nu. Under 5 år kommande. Mm, ja, det är lite svårt att se så långt fram bitvis, ja. Kan jag tycka. Men en skiva ska vara ute och vi håller ju just nu på att boka spelningar. Så att, är det någon som är intresserad av att boka oss som ser det här så kör va. Hör av er. Vi finns på Facebook, Instagram, vi har mail och vi finns överallt. Vi ska försöka ta oss ut och lira framförallt i Sverige nu. Ja, då får ni komma upp till Luleå tycker jag. Lätt. Ja. Det tycker Lillan, jag. Ja, Lillan, precis. Du känner till den?
Ja, jag har hört den här podden någon gång innan, så att jag har hört dig nämna bland annat. Aha, okej. Det var så du tänkte. Eller hörde. Mm-hmm. Ja, då är du påläst med andra ord. Jag lyssnade faktiskt på Kvärn-intervjun igår senast. Okej. Okay. Jag minns inte om du nämnde det där, men jag kommer ihåg att jag har hört din lillande ett par gånger. Ja, jag tror jag nämnde den där, för jag fick ju vara med om när de spelade in deras nästa musikvideo. Så fick jag komma och gästa på Lillan och även filma och ta bilder och så. Ja, kul. Ja, det var svinskoj och sånt uppskattas. Så. Ja, men vad jag skulle säga, alltså när band bjuder in till sånt, det är mer än pengar om du förstår vart jag vill komma. Ja, det är klart. Så. Det är värt liksom ett, det är ett annat syfte höll jag på att säga, men det är ju en det kan ju bara vara rent enkelt lycka och samtidigt. Det är ju det, och speciellt Kallfront som jag lyssnat på en längre tid och tyckt är jävligt bra. Mm. Och sen då när man blir inbjuden så det blir lite större om du förstår. Ja, men det ger ju en energi framåt i livet givetvis. Det är skitkul. Men vad har ni för planer inför 2023? Ja, det är live-gig faktiskt som är tanken. Vi ska släppa i alla fall ett gig ganska snart. Som är release-spelning kan vi kalla det. Okej. Okay. Nu har vi också någon form av lyssningsevent på gång. Så mycket vågar jag ändå säga. Ja, vi ska försöka liksom sopa ihop folk som är intresserade och komma. Lyssna på plattan, hänga lite, dricka bärs. Vi har ju en egen öl faktiskt. Fan. Från Obsession IPA heter den. Kan man köpa den på bolaget eller? Inte just nu. Den gick, alltså den släpptes ju som en liten PR-grej i anslutning till skivan 19 då. Så att den har inte funnits på Systembolaget på ett tag. Men den finns på lite krogar och på Fireside Brewery då. Kan man beställa den någonstans? Nej, bara över bardisk just nu tyvärr. Men vi har fått jättemycket förfrågningar, så vi försöker tjata på bryggeriet om att vi ska lansera den eller en annan öl nu. Enklast vore ju den kanske, eftersom många gillar den och sådär. Ja. Vi hade beställningar. Alltså, det är ju en dröm för mig. Jag har ju tittat på det där och skapat en egen öl för veckans band. Vilket jag tror kan bli en rätt bra lyft. Veckans bärs. Exakt, veckans bärs. Det tror jag kan bli riktigt jävla nice. Kör på, alltså sky's the limit. Man får det bara satsa. Ja, men fan vad föränt med egen öl också liksom. Ja, vi vill ju ha den på plats då när man ska ha en sån lyssningsgrej. Ja. Så tänker man, vi kanske kan kasta lite dart. Varför inte? Och dricka öl och så vill man lyssna på metal och hänga med folk som gillar att lyssna på metal. Det är typ det vi vill göra. Det är i planeringsstadiet fortfarande, så det finns ingenting färdigt, men något sånt. Och sen ska vi försöka, som jag sa innan, ta fler spelningar framöver i Sverige och komma ut och lira och visa. För det blev ju lite strypt där när vi hade ju säkert 5 spelningar låst inför släppet med Obsession, och sen så dök covid upp och bara sabbade det hela. Ja, så nu är det väl åter. Jag satt senast igår kväll och hörde av mig till ett ställe och sådär, så man jobbar på det. Ja, jag vet, för mig, jag är ju manager för Mike Machine från Luleå, eller Peter, känner du igen dem? Vad sa du att de heter? Mike Machine. Nej, aldrig hört faktiskt. Det är 80-tals glam, sleaze rock. Mm-hmm. Och, vad heter det? Vi försöker boka spelningar nu, men de säger att på grund av covid så är det så högt tryck på alla band liksom. Alla ute och spelar hela tiden. Ja, och det förstår jag varför. Ja, alltså det märks ju här med i Kalmar. Vi har alltid haft en ganska risig livescen. Framförallt så har det inte kommit stora band hit. Och nu, jag tror att inom bara någon kvartalsperiod, liksom 3 månader, så kommer Wasp, Hammerfall, Arch Enemy,
Det är stora band. Ja, och det hör inte till vanligheterna. Nej, jag märker här i Luleå, vi hade ju Wacken Open, Wacken Battle heter det. Mm. Och vi har ju haft andra artister här som har spelat, och det har blivit mer och mer hårdrock som kommer in liksom, och det är ju jävligt bra. Har jag fel eller är Raised Fist från Luleå? Jajamän, Härtsjön, där jag bor. Så. Det är ett av mina absoluta favorit liveband i alla fall. Ja, jag har faktiskt pratat med dem om en intervju, så jag väntas på svar. De skulle återkomma. Så hoppas att de ansluter. Ja, det hoppas jag också. Det är roligt att intervjua, alltså nu säger jag undergrammen band. Men det är lika roligt att intervjua större band, men det blir som en liten annan touch på dem, om du förstår vad jag vill komma. Mm. Ja, det är klart. Så, men jag tänkte, är du beredd på 10 snabba? Ja. Jag har ju som 3 delar i intervjun, där kör 10 snabba och så kör vi en bandfråga. Och då får varje band ge en fråga till nästkommande band som är ett random band. Jag vet aldrig vilken fråga vem som vem får. Okej. Okay. Mm. Men vi kör igång. Ja. Vilken låt önskar du att du har skrivit? Och då är nog frågan tänkt att det är, du vet, de här av de större. Mm-hmm. En låt som jag skulle vilja ha att jag skrivit. Det finns ju ett gäng. Men nu ska jag svara snabbt. Ja. Fucking Hostile Pantera. Okej. Okay. Vilken är den bästa skiva som någonsin släppt? Far Beyond Driven. Också Pantera då. Okej. Okay. Vilken är den bästa konsert som du har sett? Sjukt svårt att svara snabbt på den. Av någon anledning så dyker Judas Priest så här typ 05 upp på Sweden Rock. Okay. Det tyckte jag om. Ja. Sen 25 miljoner andra spelningar också. Men den. Den tar du. Så vilken är det konstigaste stället som du har uppträtt på? Den är enkel. Jag hade ett band som heter Headstone när jag var lite yngre. Och vi spelade på en ombyggd soffa i Cork på Irland. Oj. Så vilken låt visste ni från start var en sån här wow-låt som ni verkligen spelade först live? Det är jämnt skägg där mellan New Hell och Clear View of the End. De har lite samma känsla på något vis. Bra feeling. Men New Hell säger vi. Okej. Okay. Nämn en skiva som andra inte tror att du lyssnar på. Mm. Jag är en sådär ganska bred lyssnare, så jag vet inte. Det kan ju vara vad som helst. Jag lyssnar på... vad svårt. Jag lyssnar jättemycket på Tool. Det kan väl kanske bli något. Okej. Okay. Vad är det konstigaste som har hänt under en konsert som du har varit på? Mm, som jag har tittat på eller som jag har spelat själv? Ja, precis. Som du har tittat på. En ganska snopen grej var att kolla på var i Stockholm och kolla på Machine Head, Slipknot och något mer. Det var säkert en och en halv låt, så hörde man bara basen ut i Globen, tror jag det var. Alltså bara, och bandet tyckte ju att det lät skitbra på scen, de hörde inget annat, men det gick bara en basgång rakt ut, det var inget annat. Det var lite skumt. Okej. Okay. Vad är ditt drömmål att åka och spela på? Har du någon sån här dröm? Här vill jag spela liksom. Ja, Sweden Rock ska vi till. Sweden Rock. Festivaler eller egna spelningar? Festival. Bästa ställe du har spelat på? Gävle Metal. Okej, okay, då är det bandfråga. Och du har faktiskt fått en fråga som lyder så här. Hur ser det ut för er för... före ett gig, vad gör ni? Det är lite uppvärmningar. Så. Gitarristerna sitter och plinkar lite. Spelar tillsammans kanske på någon låt. Vi samlas en timme innan. Det har vi lite som en regel. Att då sitter vi i våran loge tillsammans. Och så snackar vi igenom eventuella byten mellan låtar. Om vi ska ta ut någon eller ta in någon ny låt. Eller hur vi ska...
Ja, men rent praktiskt lägga upp det. Och ja, vad gör vi med? Det dricks lite Coca-Cola, det dricks lite öl kanske. Jag brukar också värma upp en liten smula. Jag är sjukt dålig på det. Men lite, som sagt, uppvärmningsövningar. Snacka ihop oss. Se till att enheten är samlad så att vi inte splittras och springer iväg och gör annat. Liksom, fokus på spelningen. Fokus på spelningen. Vill du ge en fråga till nästa kommande så här random band? Mm-hmm. Ja, då vill jag att man svarar på frågan kassett, vinyl eller CD. Okej. Och vill du säga någonting till alla som kommer se den här intervjun? Ja, men tack för att ni har kollat, vill man väl säga. Tack till dig, er som jobbar med veckans band. Skitkul att vi får vara med. Det är, sånt här behövs så himla mycket, tycker jag. Och sen så, när det är spelningar i er stad, gå ut och titta. Precis. Och så köp en tröja. Köp två tröjor av banden. Supporta banden. Det tycker jag. Och du skickar alla sociala länkar så lägger jag upp det i YouTube-beskrivningen bara. Mm, absolut. Ja, känner du dig nöjd eller vill du säga någonting mer? Ja, vi kan väl dra till med att plattan är ute 26 maj, Delusion, och vi släpper ju faktiskt en singel idag. Andra singeln kom på YouTube idag, men på fredag kommer den på alla plattformar. Så att vi har släppt en lyric video till titelspåret Delusion idag. Coolt, då ska jag lyssna på den, för du skickade den till mig tidigare. Ja, det var inte länge sedan. Precis, det var ju inte det.